Bruce Springsteen var på sitt bästa publikfriarhumör under lördagens konsert på Ullevi. En av de som fick chansen att uppleva det var 13-åriga Alvin Andersson. Han blev uppbjuden på scen och fick sjunga Waiting on a Sunny Day med Springsteen och bandet. Det känns overkligt att det här hänt just mig. Och det var ju nästan över 60 000 där, så det är ju overkligt att det hänt, ja, att jag var den enda.